let's take a space now. Let's TNT jump this shitty thing. Oh yes! Aj! Vad tråkig du är! Jag har jobbat så himla hårt. Vänta, hon kör fast! Var kommer du då? Tänk inte vara tyst. Men jag just nu, jag... Let's go! Fan! Bug, i alla fall. Jag satt ut den. Jag har bedbug. Vad är jag grön? Vad gör?